Tjena, Rostens garage här. 16 december så stod jag nere vid macken med smygpunka på ett däck och sa att vi ska göra en raggarlagning. Vi tar olja från oljestickan, stoppar in det mot ventilen här, stoppar ner lite olja och skjuter in luft då. Nu är det ju 1 juni. Hur ser det ut det där? Ja, först och främst, jag vet inte vilken hjul av dem som var den som jag sköt in olja i då. Det är från oljestickan då. Men vi testar väl lufttrycket på bägge då. Här har vi 2 kilo. Jag skruvar den ventilhatten här. Och här har vi 1,5 kilo då. Ja, så det kan vara det här då som har det. Eller också kan det vara det andra. Jag testade ju aldrig vad det var. Jag fyllde ju det som var nästan tomt då. Men det hjul jag hade då som läckte då. Det läckte ju ut på någon vecka så var det ju nästan platt då. Och nu har det ändå gått 6 månader sedan då. Så jag droppar väl i någon droppe där och skjuter i olja igen då, för att ja, det är ju 4-5 mm mönster kvar och jag kör ju inte så mycket med kärran, så det räcker ju att ta till, inga torrsprickor. Så ja, hej då!